Gröna Lundsteatern på Djurgården i Stockholm. Hot Pepper med programledaren som är hottast i Hoting, Elinor Persson. Hej och välkomna till programmet där vi tävlar, men där tävlingen inte är så viktig. Det viktiga Hot Pepper det är att ha kul. Men eftersom vi ändå tävlar så har vi en jury och det är publiken. De röstar fram den snabbaste och vassaste panelmedlemmen som efter varje tävlingsmoment får en Hot Pepper, alltså en het pepparfrukt. Och vi har en ny panel varje vecka. De är inte bara med oss ikväll. De är med oss tisdag, onsdag och torsdag. För Hot Pepper kan ni se 4 kvällar i veckan. Och veckans panel då är först en kille eller en man som började sin ståuppkarriär för 5 år sedan. Vi har sett honom i Stå upp, Snacka om nyheter och Släng dig i brunnen. Vi ser honom på Berns när han inte reser runt i vårt avlånga land och roar svenska folket. Välkommen säger vi till ståuppkomikern och manusförfattaren Lasse Karlsson. Panelmedlem nummer 2 började sin scenkarriär som dansare. 86 tog hon det stora beslutet att byta bana och började då på Teaterhögskolan i Malmö. Sen dess har vi sett henne på Dramaten, på privatteatrar och Riksteatern. Och det är på Dramaten hon jobbar just nu. Hon repeterar Den goda människan Szechuan. Välkommen skådespelaren My Holmsten. Tredje panelmedlemmen är mera känd för sin röst än för sitt utseende. Han började sin radiokarriär som busringare i Hassan. Han har känt på TV:s fram- och baksida också, och då menar jag både som medverkande och manusförfattare till Detta har hänt och Ingesson. Och nu hör vi honom i P3:s Röster i radio. Välkommen säger jag till radiorösten Hasse Pihl. Jag ska tala om för dig att jag har hittat både det ena och det andra. Och jag blygs för att tala om vad jag såg där. Zebramönstrat och svartvitt och allt det där rosa. Jag förstår inte att folk orkar. Vet du att de har rosa på mentalsjukhus så att folk ska hålla sig lugna? Skulle till och med jag kunna tänka mig att flytta in. Säsongstart för Genom nyckelhålet. Vissa saker går ju inte att beskriva i ord. De måste ju bara ses. Nu på onsdag klockan 9 här i Kanal 5. Mycket nöje. Sen så, hoppa nu. Jag kan inte hoppa än, fattar du väl? Ja, hoppa nu. Nej, men du, närmare. Hoppa istället. Nej, närmare. Nej, men jag kan inte. Så jag behöver göra allting själv på den här båten. Se till att hoppa. Nej, jag gör det. Du får göra det själv. Och så skäll inte på mig så förbannat. Du är rädd för lite vatten. Ja, det är jag faktiskt. Säsongstart för Hon och han den 9 september här i Kanal 5. Det var en jävla båt! Mycket nöje.